Oh my god, vilken nåd. Vem då? Då? Hur fan åkte han så jävla långt? Bilen Axel körde upp på den andra bilen, den lilla bilen. Vänta, jag kan komma underifrån. Överifrån till och med. What? Varför springer du? Inte jag, jag lovar. Jag vill leta sms nummer igen. Åh oh, nej, jag bromsar! Vänta Jocke, så ska jag hjälpa dig. No! Kan jag klara det här? I'm draining. Bitch, I made it. Wow. Vi ska ta de här bilarna och köra hit. Hoppa in. Oh, wow. Och så kör jag på honom. Vi spränger den. Åh nej, jag dog. Han dödade mig! Eller var det han? Fiender. Han bara dödade igen. Doink. Doink. Och jag vill kunna spana på den här. Yes, jag kan. Fan. So fucking. Min bil börjar röra sig. Jocke, vad ska du göra? Ah! Jocke, vad ska du göra, Jocke? Jag puttade bort honom, hoppa in i bilen. Akta på dig! Nej, vad gör du? Ska du hoppa in, eller? Akta! Oh, fuck me! Hoppa in, hoppa in, hoppa in! Putta honom. Wow, jag trodde han skulle krocka. Nu, perfekt. Okej, okay, inte perfekt. Okej! Okay. Uppe! Nej! Hoppa! Åh nej! Åh nej! Han börjar vingla! Fuck jävel! Nej! Felix! Nej! No! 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 Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Åh nej! Kolla vad som rider på han! Jävla skit! What?! Det är så jävla OP, det går inte! Wow. Han fick typ 3 kills där. Rörde mig. Vadå? Jävlar. Åh, landa. Åh, almost. Next time I swear I will fuck your ugly mom. Åh, oh, fy fan vad arg jag får bli. Jag har 10 med gris som... Och så är Soul Linker level 1 som jag har plöjt nu. Don't cry. Ta bara handgun för att vara snäll. Oj, oj. Hur fan är man så bra med det där vapnet? Vad är det? Jävlar, jag ser dem. If you see me on the highway. Någonting. Get a hell of my way, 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 way. If you see me on the highway, get the hell out of my way. Åh, jag såg namnet på honom. Varför han försöker skjuta på mig? Han siktade på mig. Åh, sniper romantic! Fan. Jag ser någon på taket, det är han på det. Åh, jävlar vad pro han var! Oh my god, kan jag hoppa upp? Nej, jag råkar byta till min... Nej, vad fan, jag trodde att du dog. Jävla feint death. Vad fan var det där? Han duckade. Han typ ramlade ihop. Han duckade. Okej, okay, jag har... kontroll. Wow. Jag kommer kolla back up igen. Åh, åh, nej, du fick honom att stanna. Åh, du fuckade upp min pathway. Jag ska inte... Åh, oh, han sköt på mig! Han har tänkt på dig. Vad fan tänkte han där? Mm. Det där räknades som teamkill, Jocke. Nu ska jag...
Vänta, Felix! Kolla, där är Felix! Va? Oh my god, Felix, 1, 2, 3, 4. Han har, vad heter det, mods för sitt vapen och han använder dem inte. Ah, de skjuter på oss! Nej men kör! Kolla, hon missar! Hon har inte träffat ett enda skott! Wow, Jocke! Ser du inte? Jo, kolla! Gasa inte ens, jag bara rulla. Varför du ser alla OP? Vad fan har du fått det ifrån? Shakira! Wow, fuck Shakira! Den där pedestrianen. Having sex with my body. Bong tonight, the gonna bong. Bong. Okej. Okay. Ja, du har inte på båda. Två dagar. Har du ju premium som... Wow. He's got to die! Yeah, boy. Ja, så jag spränger bilen. Nej, du behöver inte göra! Finns du behövde... Pedestrian flyger upp hit. Wow, de kör Osma nu. Kolla. Gör dem. Jävla bögar. One God kör Osma. En kör Alig. Vänta, One God? Var det någon med God igen? Oh my god, han missar! Och där kommer jävla Osma. De är träffat. Oh! Dog han? Yes, han dog. Men vem attackerar? Det är helt CP. Jag tar bara själv nu. Wow, det såg jättefint ut. Åh oh, nej, två stycken. Oh! Det här är en prima idé. Den här bilen är på en top notch. Nej. Måste jag för sidan? Sidan! The fuck? Vad var det där? Ja. Där börjar jag brinna. Yay. Yay. Halleluja. Vilken mias. Skippar väggen. Som mjölk. Åh! Ja, du hamnar på det där taket. Och bilen hamnar uppe också. Du måste... Jag kan inte, det är därför inte är vår grupp. Va? Det kan jag väl. Åh jävlar! Det är fan kul att göra det. Oj, jag har inte kollat om jag ska till skolan.